most ingenious door in any refrigerator. It has special places for bottles, spreadable butter, cheeses, even leftovers, and a big picture window hydrator for fruits and vegetables. It tilts down to show you your supply at a glance. And it also lifts out, so you can take it over to the sink when there's a fresh supply to be washed and put away. But that's just the door. Think of all you can store in here on these big firm shelves that roll all the way out to you, so you can get at the food in back without moving anything in front. And how about your frozen things? Oh, yes, there's a place for them, too, in this big food freezer. Even your ice cubes have a special place for storage, right here. And watch how they get there. You just take out a tray, turn it over, and push. You get a shower of ice cubes all frosty dry and ready to use. Ja, ett sånt kylskåp vill jag ha. Ja, de kunde förr. De kunde, det var innan jag var född. Ja. Och de här, de står och blir kalla om fossingarna. Ja, de kanske skulle krypa in i kylskåpet istället. Ja, de står där och väntar på att det där ska smälta. Så de får snara runt halsen för att visa vad hemskt det är med klimatförändringar när glaciärerna smälter. Gode tid. Så det blir översvämningar. Ja, men det ser man ju här på de här bilderna. Ja. Klart och tydligt. Ja. Varför har de byggt en massa hus? Ja, det är ju dumt när vattnet ska komma upp där. Ja. Det ser inte ut som att de har koll på läget, de här klimataktivisterna. Nej. De har gått på narrativet. Yep. Ja! Klimatet. Var det Centern hade på sin valsedel? Ja, alltså det är ju pinsamt. Ja, Kanadas gröna partiledare, de måste skydda våran miljö globalt och då får vi inte ha några högerpopulistiska regeringar. För de är ett hot mot klimatet. Snacka om att såga sina politiska opponenter. Ja. Ja, det är bra jobbat där i Kanada. De är väldigt tydliga med hur korkade de är. Ja, då pratar de om att det ska bli en cyberattack som kan utlösa artikel 5. Och artikel 5 det är att NATO ska kollektivt försvara sig. Men de vet liksom inte riktigt, de skriver själva att det är väl svårt att avgöra. Vem är det som har gjort det där? Så jag säger, det här är väl det bästa false flag man kan hitta på. Så vi väntar på en sån. Ja, det kommer nog att komma. Skulle inte förvåna. Nej. Du, förra veckan så pratade vi om han Farage. Ja. Det verkar vara en stabil kille. Han står för sina uttalanden. Ja, han ändrade sig. Han skulle inte ställa upp för han tyckte Trump var viktigare. Ja. Men nu var han bestämd för att ställa upp i varje fall. Det går hit och det går dit. Det snurrar runt en liten bit. Vi lyssnar på han. I'm back. I'm standing as a candidate in this election. I've taken the leadership over in Reform UK. Do you know why? I see our country going down the drain. I believe in Britain. These boring idiots that lead the Labour and Conservative parties are not worth the space. Let's make Britain great again. Join me. Det här är lite intressant. Ja, det var ändå i England så här så pratar vi lite om Kate igen. Ja, men 14 december förra året. 23 alltså. Ja, det var en Darren Brown. Han är tydligen någon engelsk konstnär, skribent, lite åt det hållet tror jag. Han träffade henne och tog i hand. Och så skriver han att hon pressade en liten papperslapp i hans hand. Och på den stod det bara ett ord skrivet. Hjälp! Och den 25 försvann hon va? Eller var det 28? Ja, det var strax efter jul i vilket fall. Det var det omkring. Jag för mig det var juldagen. Ja. Något sånt. Efter te. Ja. Man kan undra. Ja, verkligen. Kan man säga. Ja, men nu säger de att hon inte ska komma tillbaka i varje fall. Aldrig kommer tillbaka. Nej, det har väl bäddats lite för det. Ja. Rätt länge. Var är hon? Man kan undra. Sen har vi Meghan Markle och hennes gubbe. Ja, det kan man också undra. Alltså jag undrar, är mittenbilden där, är förlossningen på gång eller? Det kan man verkligen undra. Hon tappar magen framför fotograferna. Ja. Whoops! Och det finns tydligen sådana här små spädbarn att köpa. Och om man tittar på de här bilderna jämför alltså. Ja, det är ju inte spädbarn, det är ju dockor. Ja, spädbarnsdockor. Ja. Spädbarnsdockor, ursäkta. Sen finns det nog spädbarn också att köpa. Ja, det gör men det säkert. Det var inte det vi hade här. Nej. Jämför den nedre till vänster där och den på annonsen. De är väldigt lika. Ja. Japp.
Ja, tro vad farfar och farmor sa om det. Ja, det Var kan ute man och tappa undra. magen. Det kan man undra. Alltså de säger att Putin har onda ögon. Ja, men alltså, Filip, han är väl ondskan själv. Han såg återfödas som ett virus och ta död på mänskligheten. Det var ju hans dröm. Nämen. Ja, visst tror inte det? Nej. Jo, Du det brukar är säga sant. att du är inte så intresserad av kungligheter, Det men är jag tycker sant. du kan rätt mycket. Det är sant. Han ville göra, det var hans dröm, återfödas som ett virus. Ja. Ja. Vem vet. 1947 förlovar de sig i alla fall och det här är... Alltså han är född som prins av Grekland och Danmark. Och så är de släkt med varann och det är inavel till 27 graden eller någonting tror jag. Sen har vi någon annan som man undrar också då lite grann. Det är Kalina av Sachsen-Coburg. Prinsessa av Bulgarien. Sachsen-Coburg-Gotha, det har vi ju svenskar Ja, vi har hört också. talas om Ja, det har vi förut. hört talas om förut. Och hon lever tydligen i var det Spanien, född i Spanien, i exil i alla fall. Ja, Så hon ja. är ju liksom inte någon regerande prinsessa. Nej, så. nej. Ja, det med barnet när det är fött lite 2002 tror jag. Gift sig 22 med barnet 27 och 28. Och sen är hon ute och partar och dansar lite. Och jag tycker inte jag ser en enda kvinnlig form på den här människan. Nej, Ingen att de midja. dansar med Elvis. Ja, eller kan det vara en lookalike? Kan det vara. Ja, men nu i alla fall så har hon tränat upp sig lite granna. Och hon såg ju inte jättevanlig ut från början, men nu ser hon väldigt ovanlig ut. Kolla de bicepsen. De är absurda. Och kvinnor kan inte bygga lika stora muskler som män. Det är bara så. Så jag undrar ja. Ja, Och det får man göra. det får man. Jaha, är det dags i Finland nu att få fågelinfluensan? Jajamensan. Speciellt utvalda grupper ska få bli vaccinerade. Nej men åh vad fint. Ja, visst är det. Och när vi ändå är i Finland så kan vi titta på Ursula också. Ursula, hon satt där på någon uteservering och de protesterade hej vilt runt henne alltså mot att de tycker att hon supportar folkmord. De säger till och med att det finns bevis för. Ja, det säger de. Och då svarar hon att ja, det tycker ni, ja, men det tycker inte vi. Ungefär. Sorry Ursula, du är ensam på ditt lag snart. Ja. Ja. Sen hamnade vi i Japan lite plötsligt sådär. En minister, eller före detta minister där, han stod och höll tal. De protesterade mot WHO där. Då stod han och höll ett tal och bad jättemycket om ursäkt för att de hade lurat på dem det här injektionen. Ja, De verkligen kryper till korset där. okej. Det är bra. Kanske är det dags för flera. Ja. Men vad gör Zelensky där? Ja, han ska nog, det är något möte. Ja. Ja, det var prata Men om han något. är ju inte president. Nej, men han fick ingen röd matta i varje fall. Nej, de kom där. Och Xi! Och kom också där, men han fick röd matta. Skillnad på folk och folk. Ja. Det här är gulligt tycker jag. Kinas delegat vid Shangri-La-dialogen. Det lät lite Astrid Lindgren nästan. Fast det kanske inte är gulligt längre det heller. Från Afghanistan till Irak, till Ukraina, till Gaza. Det är resultatet av USAs självkännande dubbelmoral. Fakta visar att USA är största källan till kaos. Kina, de säger det att de är beredda att tillsammans med Ryssland försvara rättvisan här i världen. Säger den kinesiska ministern. Ja, försvarsministern där. Han har nog koll på att hans och ryssarnas armé ihop är större än det mesta andra här i världen. Jajamensan. Och Zelensky, han säger: det är olyckligt att ett så stort, självständigt och mäktigt land som Kina är ett instrument i händerna på Putin. Ja, Och jag undrar, kan inte de tänka själva? det skulle jag tro. Det har de ju gjort hittills. De är rätt många folk där som har alltid någon som kan tänka. Det här är intressant. Mexiko går emot den mest våldsamma valsituationen någonsin. Ja. 30 mördade kandidater, 77 hotade och 11 kidnappade kandidater. Ja, det det var var- det någon kvar? Ja, det var en kvar för de hade val förra veckan. Så Ja. det blev en kvar i varje fall. Okej. Ja. Och vad hon heter, det törs inte jag faktiskt säga. Claudia Scheinbaum. Ja.
Och Mexiko, det är ett katolskt land. 90 eller 95 eller 99% som är katoliker där. Men de har fått en judisk president i varje Ja, men fall. vad fint. Och det är som det är Akhenazi. Och sen så är hon aktivist, feminist och socialist. Och tycker om LBTQPRSTV. Ja, och sen så är hon klimat-change-freak. Det lät ju bra. Och så har hon massor med skandaler i bagaget också. Ja, men då rätt kvinna på rätt plats då, Ja, eller? men hon är kompis med Larry Flink på Blackrock. Ja, men det är väl en deepstatare då. Ja. Och så undrar de lite grann då, hur kom det sig att israeliska vapen hamnar i händerna på mexikanska drogkartellerna? Ja, det kan man undra. Ja, och så kan de också undra då hur det kommer sig att judiska ortodoxa tvättar pengar åt den colombianska kokainmaffian. Ja, det kan man undra. Ja, mycket undra är det med henne på en lov att säga. Alltså, det var ju lite spännande ändå. När tidningen The Economist hade en liten förutsägelse om henne. Hon där är till vänster då tillsammans med Zelensky. Och lite bomber. Och lite bomber och raketer är det där. På högra sidan så har vi Putin och Trump med ett frågetecken på huvudet och en fredsduva. Och där är det väl typ en månraket eller en raket som ska åka till en annan planet. Och satelliter. Och sen så är det timglas och något val. Och sen på vänstersidan så har vi ett sånt där all-seeing eye och lite hjärnor som är kopplade till sladdar. Och på högersidan har vi att börsen går ner, det är sedlar runt omkring och så är det någon börssträck där. Ja, jag vet inte vad allting betyder, inte en aning. Men där nere ser vi i varje fall Biden till vänster med vindkraft. Och sen har vi Xi till höger med någon bil och någon förbränning där. Ja du, jag vet inte, jag kan inte allt det där, men de brukar vara lite sådär, veta saker i förväg verkar det som. Och så hade ju som sagt Trump en duva ovanför sitt huvud där. Och då finns det ett porträtt på honom som togs, det var 1983. Och 1983 så erbjöd sig alltså Trump att fredsförhandla mellan Israel och Palestina. Han var före sin tid. Ja, han var det. Han har hängt i ett tag. I Pakistan är det värre. Ja, du. Deras före detta premiärminister sitter inspärrad. Han har ett oislamistiskt äktenskap. Hans fru har inte haft tillräckligt med menstruationscykler mellan officiella skilsmässan och hennes äktenskap med den här killen. Jag vet inte hur många de officiella är. Det framgick aldrig. Nej, och jag bara känner, vad fan har de med det att göra? Ja. Tänk om att vara i övergångsåldern. Ja, men det vet Ja, man ju inte. Han är ju inte speciellt ung så han Hon kanske kanske inte har en cysta på äggstocken. Ja, det kan han också ha. Oj, Står han oj, och oj. håller på och kollat det då eller? Ja. Nej, men gud så barnsligt. Ja, det är det. Det är lite BRICS-news här. BRICS-nyheter. Ryssland officiellt säger att USA är en fiende. Ja. Ja. Och det är första gången någonsin. Ja. Och de säger också att de har för avsikt att börja träna lite grann i Karibiska havet. Ja. Nära staternas border. Ja. Ja. De ska ha dit såna här atomubåtar till Kuba. Det är rätt nära. Ja, det är rätt nära. Det är väldigt nära. De kommer hålla marinövningar i Karibien i sommar. 400 miles från USA. Det kommer fram till att det var bara 60-70 mil Ja, någonstans. 65 mil ungefär. Ja, ja, Det är rätt nära. ja. Ja. En hög amerikansk tjänsteman han säger så här. Det här handlar om att Ryssland visar att det fortfarande är kapabel till en viss nivå av global maktprojektion. Och vad gör då NATO och USA i Ukraina och i Östersjön och var de nu är överallt där? De är ju runt hela Ryssland. Ja, Maktdemonstration. My ass. ja. Och Kuba de confirms, och vad blir det? Bekräftar ja. Att ryska och såna här båtar kommer i veckan. Ja. Bullshit. Putin om planerna att attackera NATO. Ja.
Ja, bäst titta på historier för att lura sin befolkning, säger han. De säger att de gör det för att de ska vilja skicka massa vapen till Ukraina. Ja, det har ju gått bra. Ja, Det har de ju gjort. Ja. Han har nog inte fel. nej. Han har i varje fall en vän. Även om han är osams med USA så är han tydligen vän med... Ja, Erdogan i varje fall. Eller sitta i park. Ja, nej, mycket bokstäver där. Det var det verkligen. Ja, jag tror om vi ska räkna vänner så tror jag Putin ligger bättre till än vad Biden gör. Nedre raden tycker jag är intressant. Turkiet flippar när det gäller NATO. Kan det bli så? Jag tror att NATO inte finns överhuvudtaget. Jag tror det är ett spel. Så ja, det tror jag på. 6 månader i fängelse eller 5 000 pund i böter om du inte registrerar att du har en kyckling eller mer om du bor i Skottland. Börjar 1 september i år. Och det är för ditt eget bästa. Alltså, det är så klart här att har, det är. ja, Det är klart det är. så här har vi ju faktiskt i Sverige. Inte så mycket fängelse och inte så mycket böter. Men du måste ha körkort för höns om du bor i tätbebyggt område. Allvarligt, så är det. Du måste gå kursen och så måste du visa att du har gjort det. Så det där är inte så nytt. Slovakiens premiärminister, han har i varje fall kommit upp nu. Jag vet inte om han är på benen, men han sitter i varje fall och håller ett tal. Han säger att det är landets väststödda politiska opposition som har utlöst den här röstskjutningen. Och det tror jag väl att han kanske kan ha rätt i. Det ligger NGO kanske. ligger nog nära sanningen. Men du, vad har vi här för någonting? Ja, det är från Tyskland, Berlin. Boenden där, de har tröttnat. De vill inte att det ska skickas några mer vapen till Kiev. Nej. Nej, de tycker inte att de ska ta order från Washington heller. Alltså svensk tv och press, visar de det här? Nej, det är klart de inte gör. De bara säger att alla vill skicka dit. Ja. Vad var det här för... Ja, det var en kvinna som hörde ett litet tal där. Var är de någonstans? Sputnik, Ryssland? Ja, det är väl ryskt. De har varit och befriat något ställe som jag inte kan uttala. Sviatorgosk. Ja, då kom krigarna dit och hittade en massa dokument där det står om sålda barn. Och privata brittiska militärkompanier är inblandade i det här. Och en av de som har skrivit på betalningar för de här köperna är Coca-Cola. Men vad fint. Ja, Satt inte de i vårt motsvarande livsmedelsverk? ja det vet jag inte. Jo men... då, deras vd gör det. Ja. Men från barnhem har de plockat barn alltså. Japp. Det är vidrigt. Ja. De säger att de jobbar vidare på det här. Och ska utreda det här i varje fall. Och så säger hon där att 7% för budgeten i Ukraina, alltså $2 biljoner i vinst, har de fått från den här svarta marknaden på organen. Och de förstår att det här systemet är uppbackat av från regeringshåll. Säger jag rätt nu? Det tycker jag. Ja. Vi kanske ska förtydliga att det där som inte gick att uttala ligger i Ukraina. Ja. Ja. Och i Ukraina så är det en grupp på 11 kvinnor som kräver att myndigheterna ska lämna över information vem det är som har skördat organen från deras döda soldatmän och söner. Alltså de kommer hem med döda kroppar som har kirurgiskt avlägsnande av organtecken. Det är så äckligt, så fy fan. Den fine Zelensky. Och så ska han göra fredsförhandlingar. Men Biden har väl inte åka dit. Och det är väl lika bra det. Fast jag vet inte om det blir något bättre. För Kamala ska hoppa in i hennes ställe där. Så det blir fint det där. Kamala Harris. Den här förstod inte jag. Det var på svensk media. Zelensky säger tiden rinner ut. Barn växer upp i Putinland där de lär sig att hata sitt hemland. Jag förstår inte ens vad han menar. Man kan undra vem det är som lägger ut de här. För det här är ju Omni eller TT eller vilket det nu var. Något sånt Alltså, där var det. kollar de inte vad de skriver? Nej, jag förstår inte. Helt märkligt. Men Zelensky tackar Sverige och hela det Han behöver svenska inte tacka folket. mig alls. Inte mig Ska heller. vi se vad det är han tackar för? One of the biggest casino hotels in Europe was recently purchased by a company owned by Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Film Heritage Inc. is now listed as official owner of Vuni Palace Casino Hotel located in Kyrenia.
a city on the northern coast of Cyprus. Film Heritage Inc. is registered in Belize, and its owner is Volodymyr Zelensky, which was revealed in the Pandora Papers trove in 2021. The purchase was completed in the beginning of May 2024. It's unclear how much Zelensky's company paid for the casino hotel, although, according to online records available via Google Cash, the asking price for Vuni Palace was £150 million. Jag undrar, vet svensken om när de säger Slava Ukraina vad det är pengarna går till? Ja, och våra politiker tycker att de ska vara med i EU. Ukraina, ja. Ukraina ska vara med i EU, men de vill gärna slänga ut Ungern. De tycker de ska göra en ny klausul som gör att de kan slänga ut sådana där hemska länder som Ungern. Och det kan man ju förstå om vi lyssnar på nästa tal från Ungerns utrikesminister här. Så förstår man ju att de där kan man ju inte ha med. Let me give you 3 examples why I say that the whole European Union and the whole North Atlantic community is super hypocritical on that. There's a huge hypocrisy in this regard. Specifically on the sanctions. Yeah, and on this whole relationship with Russia. In 2014, we signed a contract with Rosatom, which is the Russian nuclear energy company, to build a nuclear power plant for us, okay? Land preparation, everything is going on. Russians, okay? If I take you to the site tomorrow, you will see huge works going on. But you will see American, German, and French subcontractors working on the site, paid by the Russians to work there. Second point of mine. We have been under constant pressure not to work together with the Russians on nuclear energy, not to buy nuclear fuel from the Russians. Who was the #1 supplier of uranium of the United States last year? Russia. United States spent more than $1 billion on Russian uranium last year. Third point I want to make. Oil. The Western Europeans are so proud of themselves. We got rid of Russian oil. Share of Russian oil to India was below 1% before the war. Now it's very close to 40%. Before the war, Europe was not buying Indian oil. Now Europe is the #1 customer of Indian oil. Indian oil, okay? So, and since we are not buying it, I guess there are others in Europe who are buying it, and those must be those who say that they are not buying oil from Russia. So when it comes to cooperation with Russia, I understand it's very easy to say that, Szijjártó is friend of Lavrov, Orban is meeting with Putin, you Hungarians, you are, traitors, you are the propagandists of Kremlin. Very easy to say. But when you look behind the scenes, you see that those who are accusing us, they are making much bigger business and much bigger deals with the Russians than we do. Ja, det är väl klart att det inte kan ha med dem där. Nej, då finns det de som kan bli avslöjade. Ja, det vill vi inte. De som gör affärer bakom kulisserna. Vem skulle kunna göra en sån sak? Ja, vi har ett par fina gubbar här på bilden. Ja. DN pekar ut Atlas Copco, Ericsson, Volvo, SKF och Sandvik. Så det var inte bara ett inte som gjorde affärer med Ryssland. Wallenberg. Ja. Ständigt denna Wallenberg. Ja, ständigt. Får lyssna lite grann på Orban här också. Ma még békében élünk, de a döntő kérdés már itt dörömböl az ajtónkon. Lemondunk-e a békéről? A békéről való lemondás az Ukrajnáért vállalt halát jelenti. Akarunk-e magyar vért adni Ukrajnáért? Nem akarunk! Nem megyünk háborúba, és nem fogunk másokért idegen földön meghalni. A háború egyetlen ellenszere a béke. Kimaradni a háborúból, és a béke szigeteként megőrizni Magyarországot. Ez a mi küldetésünk. Csak akkor van győzelem, ha mind elmegyünk, és mind szavazunk. Csak a béke, csak a Fidesz. A Jóisten mindannyiunk fölött, Magyarország mindenek előtt. Hajrá Magyarország! Hajrá magyarok! De har haft fin besök i Frankrike här i veckan också. Jaha. Ja, det har ju varit D-dagen. Dagen. Ja, så då har Biden varit där. Så då kom han där och hoppade ur bilen. Hoppa kan man ju diskuteras. Men Han snubblar väl han fram. snubblade ur där. Och så skulle de in och ställa upp sig där och visa upp sig tillsammans med Macron och hans man.
Och jag vet inte vad Biden har för sig. Han står och böjer sig väldigt konstigt, ser det ut, måste jag säga. Gaser. Ja, han fick gaser. Och Man ska inte äta gluten. Ja, och Jill hon blir lite bekymrad där, så hon är ju tvungen att ta honom och släppa ut med honom, ta honom i näven och släppa ut med honom. Vilket resulterar i att Macron, han fick stå där själv och springa runt och hälsa på en massa människor. Biden, han försvann. Ja. Men sen så kom han tillbaka i varje fall när de skulle sätta sig där på en läktare. Och då tog han en liten näpp. Bytt blöja och sov middag. Ja, ungefär. Och sen så skulle de spela, var det en orkester som spelade. Och då vänder sig Biden om och tittar mot orkestern. Och det är inte, så ska man inte göra. Okej. Man ska stå med ryggen mot. Ja. Men det resulterade i att både Macron med fru och Jill vände sig också. Gjorde som Biden gjorde, så alla vände sig emot. Så det blev helt fel alltihopa. Ja, men det var som vanligt då. Ja. Och sen var ju Zelensky där också. Han skrattar och myser och har det så trevligt och tänker på alla de 600 000 som han har skickat till döden. Ja, eller kasinot på Cypern. Kan ju vara så. Kan vara så. Men sen hade de skakat fram något helt annat. Ja. Jag vet inte, verkligen dammat av honom. Han måste damma av den här kostymen. Skian i vägen. Ja du. Konstiga containrar som vaktas. Ja, vaktas av polisen. Är det någon som har hittat USA? De hittar dem på flera ställen till, säger de i varje fall. Och som säger sådana här containrar så är det vapen i. Jaha. Så de undrar väldigt mycket. Han undrar vad de ska använda de här vapnen till. Om det har någonting med valet att göra. Om det har någonting med det att göra. Eller om alla de här illegala invandrarna. Och de ska få dem. Vem vet? Vem vet? Saudiarabien förnyar inte den 50-åriga petrodollaröverenskommelsen med USA. Nej. Och den går ut i övermorgon. Ja. På söndag. Ja. Bye bye dollar. Ja. Ja, det blir spännande. Den här är bara i Fauci i veckan. Ja, bara Fauci i veckan kan man säga. Och vi undrar om det här är ett korrekt pipelomslag. Men det skulle kunna vara. Ja, det skulle det kunna Men det står vara. spännande saker som att Joe Biden är i de sista stadierna av senilitet och att Kamala, vad står det? Att hon saknas. Så frågan är väl om... Ja, jag vet inte den här, vilken sida den här tidningen är på, så att ingen säga. aning. Vilken sida av fågeln. Men jag kanske är stjärtdelen. Ja. The most prolific serial killer of all time står det. Och det tror jag väl kanske att man ändå kan stämma in i. Jag tror Major Taylor Greene håller med om det också. Ja. As director of the NIH, you did sign off on these so-called scientific experiments. And as a dog lover, I want to tell you this is disgusting and evil, what you signed off on, and these experiments that happened to beagles paid for by the American taxpayer. And I want you to know Americans don't pay their taxes for animals to be tortured like this. So the type of science that you are representing, Mr. Fauci, is abhorrent, and it needs to stop. Mr. Fauci, you also represent the type of science where you confess that you made up the COVID rules, including I didn't hear what you 6 said. feet social distancing and masking of children. I never You just- said I made anything up. You admitted that you made it up. You I made it didn't up as say you went. I made it up. So are you saying this is fake news, Mr. I Fauci? didn't say I made anything up. What did you say? I said that it is not based in science and it just appeared. But this is science. What does dogs have to do with anything that we're talking about today? These are scientific experiments. This is what you signed off on. But you also told the American people they had to distance by 6 feet. They had to wear masks. But let's also talk a little bit further about the type of science that you represent. NIH scientists made $710 million in royalties from drug makers, a fact that's been hidden. Let's talk about the fact about, is it right for scientists and doctors getting paid by the American people, government taxpayer paychecks, to get patents where they're paid millions and hundreds of millions of dollars in royalty fees, especially when the NIH and these government agencies, most powerful agencies in our country, are recommending medical suggestions and advice and making up guidelines like 6 feet distancing and masking of children?
Hon var förbannad. Jajamensan. Hon vägrar kalla honom för doktor. För ingen läkare kan tänkas vara så dum i huvudet, menar hon på. Men det var faktiskt väldigt synd om Fauci. Ja, de säger ju det. Han blev så ledsen. Ja. Tjänar han inga pengar när han satt på kongressförhör? Eller? Nej, kanske inte. Ja. Someone who clearly was on their way to kill me. And it's required my having protective services essentially all the time. It is very troublesome to me. It is much more troublesome because they've involved my wife and my 3 daughters. At these moments, how do you feel? Keep your mic on. Terrible. Do you continue to receive threats today? Yes, I do. Every time someone gets up and says I'm responsible for the death of people throughout the world, the death threats go up. Och sen har Fauci erkänt att det här med att trycka ut vaccinet på amerikanerna, så säger han, det har blivit bevisat att när du gör det tillräckligt svårt för folk i deras liv så tappar de totalt ideologisk bullshit och går iväg och tar sig ett stick. Äckelpotta. Den här dansfilmen, jag undrar om de ångrar sig lite när det börjar komma ut nu mer och mer. Eller var det Central Casting och de har fått bra betalt? Kan det vara? Lockdowns anymore. Will they still take my temp at the door? Shout out to our favorite MD, Anthony Fauci. Människorna som hjälpte Anthony Fauci med USA-koordination av biolabb i Ukraina. Jo, minsann. Fint gäng. Barack Obama. Han började där 2005 och gick in i partnerskap med Ukraina för att lansera biovapenprogram. Jaha, Ja. och Biden han samordnar verksamheten för det militärbiologiska programmet inblandade i ekonomiska bedrägerier i Ukraina. Och Hillary Clinton, hon främjade lagstiftning och forskning med dubbla användningsområden. Är inte det, Grova dubbla är användnings... inte det gain of function typ Ja, eller något sånt där? men dubbla, jag tänker, är de inte bara för bra saker? Så har vi Soros, stor sponsor för militärbiologisk forskning i Ukraina och lobbyist för Big Pharma. Vilket gäng! Vilket gäng, ja. Fox News är också ett gäng. Det har kommit fram att de har tagit pengar från Biden för att pusha covid-vaccin på människorna. Och de är inte ensamma. Mycket pengar står det också. Ja. Ja. Han är ju plötsligt i Maui. På brandkåren. På brandkåren, ja. Ja, det är en bataljonschef där som har åkt dit för att han har hållit på med barn på ett sätt som man inte borde ha gjort. Och då fick de en hållhake på honom. Ja. Så då svarade inte han på larmen och stängde av vattnet. Och... Ja, och jag trodde han skulle klara sig undan då, men det gjorde han visst inte. Nej. Det här är hemskt tycker jag. Roger anklagas också för att använda ett livlöst föremål under åtminstone en av övergreppen. Va? Nej du, det här vill jag inte ens veta mer om. Nej. Du kan inte förstöra vad Gud har välsignat. Och Gud har välsignat Israel. Ja, det är synd om alla andra länder då. Ja, nu får väl Nikki Haley ta och sluta spela ett tag i alla fall, va? Ja, här har vi en sån här, hon är en coronaviruskoordinator var hon för Trump. Jaha. Ja, och nu tycker hon att det är dags att börja testa miljontals kor och mejeriarbetare varje vecka med såna här PCR-tester. Och de är bra. De hittar ju allt möjligt i avokados och så. Ja. Men du, är hon sig lik? Inte ett dugg. Hon har dessutom blivit yngre. För det vänster det var ju nu, det såg vi på förra bilden. Ja. Och höger var förut. Konstigt. Jättekonstigt. Är det Central Casting nu igen? Ja. 1 av 2 i USA anser att domen mot Trump var korrekt, skriver Omni. Ja. Är det någon av de där 1 av 2 som vet vad det handlar om överhuvudtaget? Vilka 2 var det de frågade undrar jag?
kollade på en liten snutt från TV4 var det väl, eller SVT, jag kommer inte ihåg vilka. Alexandra Pascalina, hennes uttalande före valet 2020 tror jag det var. Trump-supportrar åker runt till svarta getton och öser ut knark och sprit inför valet för att inte svarta ska rösta på Demokraterna. Så man använder... Har du källhänvisning på det? Ja, absolut. Jag har källhänvisning på detta. Och jag har sparat ett klipp och det är flera nyhetsbyråer som har skrivit om det. Ja, men då måste det ju vara sant om flera nyhetsbyråer har skrivit om det. Absolut. Vem äger dem nu igen? Ja, det kan man fråga sig. Ja, det kan man undra. Det kan man undra. Ja. Ryssland. Han säger att Joe Bidens Vita hus där försöker att eliminera politiska rivaler. Jag har han väl inte så fel i? Nej, det har absolut inte. Nej, så det fel tycker jag i. inte. Och Robert De Niro som svartmålar Trump, han vart av med priset, han fick det aldrig. Nej. Nej. Lyssnar vi på Trump istället. Ja, det gör vi. Två små klipp. The judge could decide to say, hey, house arrest or even jail. It could. How do you face what that could be? I'm okay with it. I saw one of my lawyers the other day on television saying, oh, no, you don't want to do that to the president. I said, you don't beg for anything. You just, the way it is. Would you declassify the 9/11 files? Yeah. Would you declassify JFK files? Yeah. Would you, I did a lot of it. Would you declassify the Epstein files? Yeah, I would. Attorney General. Då har Alex Soros varit ute och skrivit att han tycker att alla ska använda sig av att han är en dömd förbrytare, brottsling. Ja, varje fall Demokraterna ska göra I varenda mening ska de göra det, tycker han. Men den där ammunitionen har ju Republikanerna tagit ifrån honom totalt. För det använder de hela tiden och säger att jag ska rösta för en dömd brottsling. Convicted felony säger de hela tiden. Så det blev ingen bra ammunition det där. Och Elon säger, hej Alex. Ja. Jag har ögonen på dig. Ja. Sen så ska han ut och bli intervjuad. Ja, Dr. Phil var och hälsade på honom med Mar-a-Lago och intervjuade honom. Ja. It's going to be the highest rated show he's ever done. Good to see you. Yeah. I won't tell you how much, but I watch a lot. The hardest, darkest moment that you can think of in this journey you've been on the last several years? You have to be very strong. You're fighting off very evil forces, and they're very smart forces. There are people that control Biden, totally true. I think I know who they are largely. But there are people that control them. They're very smart, very energetic. Possibly they're real believers, you know, what their sick ideology is. Trump har skaffat till TikTok. Ja, var det inte det som man inte skulle få använda i USA? Ja, jag vet inte riktigt. Det blir väl kanske inte riktigt så. Biden skaffade det för några månader sedan här. Och Trump skaffade det för några dagar sedan. Det står 3 dagar här, men jag tror att det kanske är 4 eller 5 dagar nu. Och det är de tickar upp liksom hela tiden. Där vi kan ha en livevisning, så det rör sig hela tiden. Ja, så det här var typ vid 10, halv 11 någonting i förmiddags idag. Ja. Och om man tittar på de här siffrorna, och så tittar man på de siffrorna det blir om det blir ett val. Kan det finnas en liten tanke? Kan ha det i åtanke. Ja du. Sen undrar man ju lite grann vad svenska skolor och vietnamesiska skolor håller på med i högstadiet. Vad de inte har gemensamt. Ja du. Mycket kan man undra över. Om jag skulle på slottet, då skulle jag klä mig fint. De kanske tycker det. Ja, men de kanske gör det. Ja. Abba har ju varit på slottet för att ta emot någonting som heter Vasaorden. Och alltså jag är ju ett stort jag var ett stort ABBA-fan. Så är det någon jag vet hur hon ser ut, så är det Agneta Fältskog. Och det här är inte hon. Aldrig i helvete. Jag har en bekant eller en kund som har träffat Björn Ulvaeus live i ett väntrum. Och han sa, det finns fan inte smink i världen som kan göra det facet mindre russinlikt. Han sa, han är så skrynklig så det finns inte. Jag tror inte på de här bilderna. Nej. Alls. Aj, fy fan. Bordellverksamhet i journalisthus. Ja, Journalistförbundet, Unionen och medieföretagen som äger ett hus. Och på bottenvåningen så har det varit en bordell. Jag tycker att det är liksom, ja men det är bra. Då har de ju nära till det. Det är ju jättebra, för då
på fikat, du vet, om det tränger på. Ja. Och journalisterna, de säljer sig väl hela tiden. För det är högstbud. Alltså, de är lättköpta. I Kumla kom det i februari att det är PFAS som Fortum läcker ut i deras vatten. Nu kom det att Fortum släpper ut cyanid i vattnet i Kumla. Och då blir man ju lite fundersam. Vad håller du på med? Halter av det giftiga ämnet cyanid har under flera månader släppts ut i vattnet från Fortum Waste Solutions anläggning i Kumla. Det kan P4 Örebro nu avslöja. Om du vet hur man ska bajsa ute i naturen på ett sätt som är skonsamt mot miljön och respektfullt mot andra, så kan du nu få bruna kortet. För att få bajskortet så ska du ha lärt att du ska ha en spade med dig när du går ut och bajsar i skogen. Du vet, ser du mig med en spade och en rulle toapapper, så ge mig en hundbajspåse istället. Ja. Så jävla dumt. Ja, sen har vi dagens Batra. Ja. Följetong. Ja. Under 1 års tid har vi fackliga tillsammans med huvudskyddsombud jobbat för att ge Anna ett bättre förståelse för rollen som landshövding och ett bättre förhållningssätt mot myndigheten och medarbetarna. Än så länge ser vi inga stora resultat som förbättrar förtroendekrisen som alltjämt råder. Herregud. Ja. Jag säger bara. Alltså de anmäls nu då. Och enligt anmälan så har bland annat en utlovad arbetsmiljöutredning inte inletts. Och det har inte kommit något besked om när så ska ske. Vilken fin bild de har lagt in på henne. Ja, hon ser nöjd ut. Hon ser le ut tycker jag. Ja, det är hon också. Facket vill att tidigare länsöverdirektören Åsa Ryding, som fick sparken av Kinberg Batra tidigare i år, ska få uttala sig. Men detta uppges ledningen vägra gå med på. Och vikarierande länsöverdirektör, vilka jävla titlar, vi betalar de här. Claes Lindgren säger i en skriftlig kommentar att det hade varit bra om den utlovade utredningen hade kommit igång, men det har inte funnits förutsättningar för det. Så säger de inte om jag är sen med att betala skatten. Nej. Det du ska säga, men det fanns inte förutsättningar, säger du. Nej. Godtar de det? Nej, jag skulle inte tro det. Jag blir så upprörd. Och sen har vi Arnholm som körde tjänstebil privat. Hon är ledsen. Ja. Jag tror hon är nöjd. Kronobergs landshövding. Hon har kört 200 mil utan att rapportera till Skatteverket. Och sen har hon åkt taxi för 82 000 utan att skatta på resorna. De skor sig. Ja, det gör de hela tiden. Ja, många bäckar små, eller hur man säger. Och sen har vi hade ju statsbesök. Jo. Ja. Och du ser dem ut och går och det ser så konstigt ut. De är så ensamma, det är inget folk på gatorna och ja, jag vet inte. Men det är väl ingen som vågar gå bredvid dem, för då kanske Putin smäller av en missil. Ja, han har onda ögon. Tänkte inte på det. Men sen tänkte jag på en annan sak. Jag tycker det är väldigt rart av dem som anställer de här vakterna, eller vad ska man kalla, livvakter är det väl? Ja, för de har tagit sådana som är kortare än Kristersson. Okay. Så han är längst i gänget. Ja. Så konstigt. Det här är så fejk. Det här är inte sant. Sen hade Cornelia med, hon hade hittat någonstans. Om man är 20 år när man börjar jobba och tar pension vid 65 och har konstant inkomst, lever till man är 80. Man betalar skatt och man betalar moms och man betalar punktskatter. Vi betalar alltså typ 9,5 miljon i skatt under ett liv. Men de ska ju betala också. Ja, men Wallenberg ska ju ha något han Ja. också. Sen har vi den här. Microsoft miljardsatsar på AI i Sverige. Historisk investering. Ja. Det var bra. 250 000 svenskar ska få utbildning i tekniken. Fast när Martin Stensö börjar ringa och klämma lite på dem så nja, så var det väl kanske inte. Ja, men det måste ju bli 250 000 nya jobb. Nja, så var det väl kanske inte riktigt. Och sen hade tydligen statsministern sagt att det var ett bättre avtal den här gången. Men nja, det var väl ingen större skillnad. Ja, om de nu ska ha AI som fungerar så kan det kanske ha slut med teknikstrulet. Ja. När Kristerssons tal avbröts. Om inte ens våran premiär eller statsminister kan få prata ett helt tal, då är det inte så stabilt. Ja. Fast han är ju inte så stabil han heller. Nej. Men han får annons i Expressen på den lyxiga detaljen inifrån villan han ska sälja. Han har gratis bostadsannons. Alltså den här tidningen går ju ut över hela landet. Den här såg jag på Konsum.
Så jag kunde ju inte låta bli att nämna när jag fotograferat att det var fan att han får ha annonser överallt. Kanske väckte man någon liten fråga. Ja, från det ena desorienterade till den andra. Ja, vad hålls det med våra flygplan? Det kan man lugnt fråga sig. Fyllekörning. Ja. Du, det kommer en grabb här. Ja. Lumpen! Jag ska med och försvara fucking Summit, fucking hemland. Kom igen nu! Sabi! Kom igen! Ja, stackars pojk säger jag. Alltså eländigt. Ja, där ska han ut och tycker han offra livet för massa rika oligarker ska få mer pengar. Eller kanske är det för Ursulas krig. För det skulle man nästan kunna kalla det för det här laget. Ja, du. Fast nu var ni i svenska skogen och krigar istället. Ut och en skogspromenad med Kristersson och vad heter hon, Ebba Busch. Så var det några andra där också. Hon säger att den svenska befolkningen är de duktigaste på att ta hand om skogen för de har specialexpertis. Är det i skövling? Eller vad fan tror hon? Jag vet inte vad hon tror. Jag spyr. Du förstår, det där tycker jag är bra. Moderaterna står starkt mot rysk inblandning och alla former av utländsk påverkan. Ja, men det är ju på jättebra. våra demokratiska processer. Perfekt. Vi arbetar för att stärka EU-försvar och säkerhetssamarbete inklusive Nej, det är utländsk påverkan när du läser nu. Ja, just det. Hur vart det här? Jag vet inte. Både EU och NATO är väl utländsk påverkan. Ja. Så jag vet inte hur de får ihop det här. Det är egentligen så gäller det bara Ryssland. Ja! Som de är emot. Så är det såklart. Möjligen Ungern också, för de är hemska. Det har de vi är sett, vidriga. för de vill ju ha fred. Ja, det går inte. Ja. Jag kära någon. Skämmes ta med fan. Ja. Sen har vi ett svenskt signalspaningsplan. Det är någon som tror att vi är i krig med Ryssland. Ja. Whoop, whoop. Ja. Och sen har vi Ebba Busch. Anders Lindberg är arg på Ebba Busch. För hon säger att hon kan tänka sig att samarbeta med det så kallade ytterhögern i EU. Hon tycker att innehållet är avgörande. Och fy så hemsk hon är. Hon bryr sig om vad de säger och inte var de står, vilken sida de står på. Men alltså allihopa är ju betalda av samma folk. Så det kvittar ju. Ja. Men de kan ju gnälla på henne, kan de gnälla på henne om någonting annat än att hon tänker sig att innehållet är det viktiga. Ja, det håller jag med om. Ja. För innehållet är väl det som spelar roll. I would like to recommend 2 channels. And this is especially for those who understand Swedish. Because those ladies that holds in those channels are Swedish ladies. And what they talk about is in Swedish. But those ladies are extremely talented. They do a lot of digging to dig up information for us, to teach us about different things, and to spread information that is very important and vital. And those 2 channels I would really like to recommend is, the first one is Cornelia Unfiltered Official, and you can find her on YouTube. Other channel that I also want to recommend is called Vi bara undrar och tarot. And that channel is a wonderful channel where 2 ladies, they also make a lot of clips and they show news from all around the world to make you open your eyes a little bit. And they do it in a very humoristic way, and you feel like you're part of the family when you watch those videos. And at the end of their video, they always have a question where they take some cards, tarot cards, and look into that question. So those are those 2 channels I can warmly recommend. Ja, vad säger man? Ja, tack så mycket. Tack så hemskt mycket, Isabella. Roligt att du upptäckt oss. Ja, jag höll på att trilla ur stolen när jag hörde henne igår. Jättehäftigt. Och ja, vi har nog inte missat så himla många av dina avsnitt, kan man väl säga. Du är rätt så spot on på väldigt mycket. Ja, och nu har jag försökt att göra översättningar också. Ja, jag säger, det går ju så där då. Men I do not speak English so very well. Så ja, det är en AI-genererad översättning.
Och hur de ska kunna översätta oss när vi pratar i mun på varandra återstår att se. Men vi får se vad det blir. Ja, och sen så har vi kört Google Translate på den AI-genererade svenskan så att det blir på engelska. Så hopefully somebody will get happy. Ja, det var ju nederländska som var nöjd. Ja, hon var nöjd. Ja. Det var lite lustig översättning men hon förstod. Så ja, vi hoppas att det funkar. Tusen tack. Du, ska vi åka till Epstein Island? Ja, de har pizzeria. Nej, det har de inte faktiskt. Det är ett skämt. Någon har robat sig med att lägga in att det finns en Epstein-pizza på Little Saint James som det heter. Och jag var inne och tittade faktiskt, men det finns inte ens ett hus där. Det ser ut som en fotbollsplan eller någonting sådär. Så någon har haft lite roligt. Och men det kan ju vara under jord. Det kan det ju vara. Tänkte inte på det. Några som har haft roligt och skrivit lite kommentarer på den här pizzerian. Eller recensioner eller man ska säga. Ja, barnen tar de väl om han. Speciellt en förlamad man som lekte kärleksfullt med min dotter. Ja, lite så. Ni får stanna och läsa de här alltså. Ja, folk leker. Ja. Det här är ingen lek. Nej, det är absolut inte. Det är fler och fler hjärtattacker som blir vanligt för kvinnor under 50. Och de medicinska experterna kan inte fatta varför. Hörrni, medicinska experter, ring. Jag kan förklara. Är ni experter eller? Experter är någon som försöker sig istället. Ja, de försöker inte värst hårt. Nej. Och sen, de förstår verkligen inte hur det kommer sig att folk dör av covid för flera år efter att de har haft det. Nej, det här är så jävla dåligt så hälften räcker. Och det är väl det som är meningen. Det ska väl göras lite sak av det här. Shit. China actually built the bridge high into the sky. Because it is too difficult to build, it was once ridiculed by Western experts that it could not be built even after 300 years. But it only took China 3 years to complete the project and open it to traffic. It is the tallest bridge in the world, Beipanjiang Bridge. The total length of the bridge is 4,400 feet, across the U-shaped Grand Canyon. The height from the bridge deck to the valley bottom is 1,850 feet, taller than the Empire State Building. What's even more shocking is that there are no piers in the middle of this bridge. It uses 224 cable-stayed cables to hang the entire bridge deck 1 to 800 feet in the air. Such a bold operation is really unexpected. From a distance, the bridge looks like a giant dragon spanning the sky, showing China's infrastructure strength to the world with a proud appearance. I have to say that China's infrastructure is really amazing. Jaha, ska Mel Gibson få lite funderingar? Ja, han ska få lite pengar. Inte så lite då? Nej, av Elon Musk. För att Elon Musk tycker att... Anti-woke-film, det vill han ha. Det vill han ha. Det vill jag också. Ja. Men sen har vi den som är lite woke då. Ja, inte lite. Bruce Springsteen, han flyttar till Australien om Donald Trump blir president. Ja, det är många nu som ska flytta. Ja, åt all fast de gör det ju aldrig, för det var likadant förut, men de flyttar ju aldrig. De bara löver och jag löver. tror de bor på Gitmo väldigt många av dem redan nu, så du. Jag tror det är så. Det är bara löver och löver, så. Okej. Kork. Därför sitter korken fast på ditt mjölkpaket. Jaha, ja. Jävla skitkork, jag är så less på den. Ja, det är jag med. Och det är för att man inte ska slänga den i naturen. Vi måste förändra vårt beteende i smått och stort. För vi befinner oss mitt i en klimatförändring som ingen av oss vill ha. Men grunden till avsnitt är att vi hittar enorma mängder plastföremål i naturen och i havet. Alltså ursäkta mig, men jag tar inte med mig mjölkpaketet ut i skogen och slänger korken. Nej, och jag tror... det är det här... Vad är miljö? Och vad är klimat? Ja, det är ju en helt annan fråga. Och den är svår, för det blandas och ges. Ja, det blandas och men tar du med dig filmjölkspaket ut i skogen? Nej. Och inte mjölkpaketet heller. Nej. För den blir sur då. Ja, och då blir jag sur. Ja. Nu har jag inte druckit mjölk sedan slutet av 90, men i alla fall. Nej, det är töntigt. Det är lika töntigt som plastpåseskatten. Ja, den är töntig. Ja. Omfattande brand vid Lunds universitet. Ja, den där hade vi med förra veckan, men nu fick vi ett litet tips. Ja, men det fick vi om Epstein också. Ja, vi fick ett tips om det också. Att det kunde kanske ha ett samband med han som
forska på svampar. Vi pratade om de här svamparna för några veckor sedan. Men vi visste inte att han höll till där i Lund. Nej. Kan det... Ja, man vet aldrig. Det kan ha ett samband. Ja. Jag har ju gjort tinktur på flugsvamp. Och jag lever. Ja. Och jag skulle vilja veta vilka svampar det är man ska plocka. Ja, för att bli kan lite... vi få en bild? Kan vi få det? Var kan man googla det? Ja, någon som har några jag tips? är helt öppen för att prova svampar. Vi kollar lite litet klipp med honom här. Svamp växer ute i kohagarna här i Sverige. LSD kanske ni känner igen ifrån den här molekylen ifrån 60-talsfestivalerna och generationen innan oss kanske. Och DMT är lite så här mystisk sydamerikansk bark eller groda eller något liknande. Så de 3 räcker nu. Vi skulle kunna gå vidare i ämnet men vi har inte så många minuter, eller hur? So today we're going to hit on a hot topic called vaccines. Check this. This is from 1885. Vaccinate, vaccinate, vaccinate. There's money in it. 20,000 victims sound the alarm because every medical professional is getting $10,000 in their pocket. Don't talk about cleanliness, sanitation, and hygiene. Those don't need to talk about it because there's money in it doing this. Then remember during the pandemic you heard misinformation, that funny word? Here you go. 1880s. Same exact thing. People who go against the eugenic injections of smallpox. Misinformation. See how everything repeats itself? Then we seem to have found the root cause of the peanut allergy. 1961. And then if we take it one step further, we could look at the upas tree. Whenever a person would get an injection, they'd have all these side effects. People knew back in the 1800s. And I always like to cite my sources. This is a great book for everybody to read. It'll blow your mind. Ja, man kan undra. Ja, det kan man verkligen. De visste mycket förr. Ja. Det här är ju intressant också. Covid-vacciner kan ha hjälpt till att lägga ved på brasan när det gäller överdödlighet. Ja. Och Telegraf, jag tror att det är en ganska mainstream tidning. Ja, det tror jag. Ja, du vet, det börjar att rulla nu. Det är ganska intressant. Dåligt med till svensk mainstream media bara. Den är dålig. Jag vet att Isabelle sa en gång att de kommer att vara tvungna. De kan inte hålla på och ljuga hur länge som helst. De kommer att bli tvingade och visat. De har ju faktiskt börjat lite grann. Men 2023 så var våra mainstream media väldigt säkra på att det var fler intelligenta som vaccinerade sig mot coronan. Så lägre intelligens hade mindre benägenhet att vaccinera sig. Och vet du vad? Jag är hellre dum och levande. 2024 så fick AstraZeneca återkalla covid-vaccinet för att det var så skadligt. Ja! Undrar vem som var smart? Det kan man undra. Det kan man undra hela tiden. Ja, ja, så är det. Och så säger de nu att i USA så regeringen spårar ovaccinerade. De kommer till doktorn. Jag vet inte varför de gör det riktigt, men ja, de vill ha ett... De vill ha referensgruppen. De vill ha koll helt enkelt. Nu är det dags igen. Den här månaden som jag sett fram emot hela året. Det är som när hundarna löper. En gång i halvåret, 3 veckor. Ungefär. Ja. Ska vi flagga då? Nu ska vi flagga, tycker de. Det gör det i alla fall NASA. NASA går all in på LGBTQI+. RFT. Ja. Du vet, det var en liten pojk som de stavade allting för att han inte skulle behöva och förstå allt de pratade om föräldrarna. Kommer han in en dag och säger: ge mig QFRX. Va? Ta hit QFRX. Vad säger du? Ge mig yxa. Så jag känner när jag läser med bokstäverna. Lite så. Men NASA ska för fan inte hålla på med sånt här. Va? Nej. Men här kan vi väl se, de kan väl åka med i tåget här då? Ja. You know, I met that dancing bear out here in front of the WeHo. Oh my gosh. What has been your favorite part of this event so far? I loved going out there and seeing all the kids, OS ska det bli också.
Ja. Då ska man bära facklan. Ja. Och då har de utvalt 3 drag. Känn draget. Känn draget, kvinnorna. Känn draget, kvinnorna. För att bära flamman till den olympiska elden. Ja, jag brukar inte titta på OS. Nej. Men nu vet jag att jag ska inte titta på OS. Jag har ingenting emot människor som är lagda åt det ena eller andra hållet. Men det här är en agenda. Ja. Och för mig är det en väldigt stor skillnad. Agenda, och det ska ni få se snart då. När vi kommer lite filmer ska ni se agendan. Okej. Alltså Kanada ska ju alltid vara värst. Ja, de har en De har skapat en ny flagga nu. En periodflagga. Alltså en menstruationsflagga. Och då undrar jag bara, har inte kvinnor haft mens i alla årtusenden? Ja, varenda däggdjurshona har väl det. Ja. Och varför ska det vara plötsligt vara en flagga för det? Nej. Här står det alltså en kvinna som har kletat på sig någonting svart i ansiktet som ser ut som skägg och pratar om den här nya flaggan. Och där har vi en så kallad, vad det nu är, som... Nej, men alltså vilken grupp har du varit inne och hämtat det här i? Analtamponganvändargrupp. Hon ber om råd, handetet där. Ber om råd hur han ska göra nu när han ska ha sin första period på onsdag. Ja, men du vet. Ja. Fick han ha bra svar, tror jag? Det vet jag inte. Och du vet, det här var i slutet av maj, så tror det har gått för en. Ja, det kan man undra. Nej, det här är så äckligt, det är så bedrövligt så man blir mörkrädd. Kan lyssna på agendan. Wondered why Western society has become so woke? Well, to answer this question, we have to look at the Frankfurt School. Founded in 1923 by 2 Jewish Marxists named Karl Grunberg and Felix Weil. The basic idea was that traditional class Marxism was not effective in creating a communist revolution in a lot of these Western countries. So Marxist scholars theorized that the only way to successfully have a revolution in these countries would be through other means, like the culture and the institutions. But they were kicked out of Germany in 1933 when the National Socialists came to power and saw them as a communist threat to the nation. So they packed up, and after a while they made their new home at Columbia University, New York City. By now the institute was under the leadership of Max Horkheimer, another Jewish Marxist. Horkheimer, along with another Jewish Marxist named Theodor Adorno, would come up with concepts like critical theory. The basic idea of critical theory was to criticize and undermine every aspect of traditional Western society, which would ultimately lay the groundwork for things like critical race theory, anti-white rhetoric. They would also go on to write books like The Authoritarian Personality, which alleges that anti-Semitism and hatred comes from things like a healthy family life, having pride in one's country, or having pride in one's race. Herbert Marcuse was another prominent figure in the Frankfurt School, and he was another Jewish Marxist. Along with a couple other Jewish Marxists, they were incredibly influential in the 1960s New Left movement, laying the foundation for things like the LGBT movement, radical feminism, sexual liberation, and political correctness, and really just laying the groundwork for what we would know today as wokeness. They also proposed that the best way to propagate these ideas would be through radio, television, mass media, film, and education. And well, you get the idea. But the main point of this video was really to shine a light on all of the prominent members, being Horkheimer, Adorno, Marcuse, Walter Benjamin, Erich Fromm. All these people are Jewish. And even Israeli historian Gershom Scholem once said that the Frankfurt School was a Jewish sect. But hey, I'm sure that's just a coincidence. How old are your granddaughters? They are 6 and 8. Would you support them to get hormone blockers to become the other gender? I would absolutely support them to get hormone blockers. The idea of one of my granddaughters learning that they're going to start having their period if they don't get their hormones blocked, even though they're identifying and portraying as a male, how horrible that would be. So yes, definitely. If your granddaughter came to you and wanted to get a tattoo, what would you say? That would be more difficult. I always told my 3 sons the one thing I ask is please don't get tattoos. Really? Why tattoos? There's just something so permanent about it. Permanent? It's pretty permanent. It's very difficult to get them lasered off or removed. You don't think it's like permanent to change your gender? Did you think this would do home? Did you know it once looked like Rome? Did you know that fire burned stone? Did you know the library had
Spires were removed, fires consumed. Everything from the old world is doomed. They are examples of the power of love, built by giants that used to tower above. They all were slaughtered, it was tragic. Arches of triumph are horseshoe lands. The stones were heated up and they call it erosion. Smithsonian was caught dumping bones in the ocean, covered in mud, a cover-up in more ways than one. Covered in mud, cover up in more ways than one. Did you know the library had a dome? Spires were removed, fires consumed. Everything from the old world is doomed. They are examples of the power of love, built by giants that used to tower above. They all were slaughtered, it was tragic. Arches of triumph are horseshoe lands. Stones were heated up and they call it erosion. Smithsonian was caught dumping bones in the ocean, covered in mud, a cover-up in more ways than one. Covered in mud, a cover-up in more ways than one. Covered in mud, a cover-up in more ways than one. Ja, vad ska man säga? Det finns mycket att ifrågasätta. Wow. Vad har hänt i vår värld egentligen? Hur Ja. kom vi till? Hur blev vi som vi blev? Det har inte varit som vi skulle. Ja. Ja. Ja, vad har hänt i vår historia egentligen? Och hur gammal är vår historia? Det är många som undrar över också. Ja, det kan man undra över väldigt länge, för det kommer ju mer och mer bevis, eller fler och fler bevis för att det är längre tillbaka än vad som har varit sagt. Ja, absolut. Och vi har haft en massa krig. Och de kan man också ifrågasätta. Vad hände egentligen? Och vad händer egentligen? Och här är det de brukar säga, att historien när det gäller krigen, det skrivs ju av vinnaren. Ja, absolut. Och då skriver man ju inget som är ofördelaktigt. Nej, det gör man inte. På senaste år har ju folk börjat ifrågasätta väldigt mycket på grund av C-sjukan. Så det har ju kommit upp både det ena och det andra som ifrågasätts. Men det finns en sak som nästan ingen ifrågasätter. Och det är händelseutvecklingen. Vad hände egentligen under andra världskriget? Det hoppas liksom över. Ja, och jag tror jag vet varför. Det gynnar inte de som vill bestämma. Nej. Alls. Och det är rätt äckligt. Den tanken är rätt äcklig. Vi har en liten filmsnutt till. Och vi måste ju vara lite sådär med i matchen då, så vi får ta lite monetär mekanik. Ja. Kommer här. 1963, President John F. Kennedy. Up here, oh wait, it doesn't say Federal Reserve note, it says United States note. That means the US government, which every government has the ability to do. Canada used to do it, Germany did it, a whole bunch of other places did it, and guess what? They got really good results. You know what they did? They managed to go ahead and keep any debt at a very reasonable and payable level. Now, this United States note, that's not at interest. It's not a private bank. And JFK was dead within 6 months of issuing this $5 note. We could solve the problems that we face right now. I have said over and over, like a broken record, the head of the snake is the financial system. The reason why they hate people like Gaddafi, Saddam Hussein, John F. Kennedy, and the last one, a man named Adolf Hitler. He outlawed usury. Jesus didn't like usury either. Now, the history tells us that we shouldn't entertain anything possibly good about this man. But I'll tell you what I know I like and I respect. He ended the usury that now translates to, I don't know what it is here in the Netherlands. In the UK, I think it's like 6-7
trillion pounds. In America, we've just hit 34 trillion. First off, even if we ventured to pay back the debt, there isn't enough money in circulation to even pay it back. So who are we in debt to? They want to say it's China. They want to say it's this. They want to say everyone but the Federal Reserve Bank. And who owns that? It's a private bank. Am I anti-Semitic for pointing out that the Rothschilds-controlled Federal Reserve Bank has indebted not only America, the Bank of England? Who owns that? The Rothschilds have owned that since the 1700s. Is they can translate like Hitler's speech. They've got Hitler's speeches that Hitler gave in German. And you get to see it in English, and you're like, oh. The German nation does not wish its interests to be determined and controlled by any foreign nation. France to the French, England to the English, America to the Americans, and Germany to the Germans. We are resolved to prevent the settlement in our country of a strange people which was capable of snatching for itself all the leading positions in the land, and to oust it, for it is our will to educate our own nation for these leading positions. We have hundreds of thousands of very intelligent children of peasants and of the working classes. We shall have them educated. In fact, we have already begun, and we wish that one day they, and not the representatives of an alien race, may hold the leading positions in the state together with our educated classes. Above all, German culture, as its name alone shows, is German and not Jewish, and therefore its management and care will be entrusted to members of our own nation. When you see those things, those speeches, I thought it was all like, we gotta exterminate the Jews. That's not what he said. Ja, de tog ju diskussionen i alla fall om andra världskriget i det här klippet. Ja. Och en som ifrågasatte en hel del, det var ju general Patton. Så gick det som det gick för honom. Ja, han var väl i fel sällskap när han ifrågasatte, va? Ja, kan man säga. Han lär ska ha sagt, mina herrar, den här morgonen har jag kommit fram till en slutledning att vi har slagits på fel sida. Hela kriget skulle vi ha fightats med fascisterna mot kommunisterna och inte åt andra hållet. Jag är rädd att kanske om 50 år Amerika kommer att få betala ett ganska högt pris, och det kommer att vara ett land fyllt av korruption och förstörd moral. Det gällde nog inte bara Amerika. Nej. Det gällde nog Europa också. Men han hade nog inte fel. Och han dödde ju, så att det är klart så 17 det var rätt. Ja, hjärntvätt, hur fungerar det? Propaganda, hur fungerar det? Ja, genom propaganda fungerar hjärntvätt. Ja, det är helt fantastiskt. Vad lätt manipulerade vi är. Framförallt är propaganda här helt i judiska händer. Med tanke på allmänhetens okunnighet är deras propaganda så effektiv att folk inte har någon verklig kunskap om sakernas tillstånd i Europa. President Roosevelt har fått makten att skapa enorma vapenreserver för ett framtida krig som judarna medvetet är på väg emot. Ja, och den som sa det var alltså en polsk ambassadör i USA, och han sa det här redan 1934. Jerzy Potocki. Ja, det kunde jag inte uttala. Nej, inte jag heller. Nej. Ja, vi tittar på lite mer som har varit, som man kan ifrågasätta, som har varit förtryckt. Ja, nu ifrågasätter vi på här. Ja. There's a whole bunch of stories that have to be dug into, rethought, reconsidered, and in some cases completely discarded. As modern Americans, we've been spoon-fed this dumbed-down, cartoonish, simplified version of history. It's all fake. It's all bullshit. Everything that we have been taught is part of a self-serving narrative written by the people who will say and do anything to keep us on a leash. Now, this version of history, some big-name corrupt families like the Rockefellers and the Rothschilds and their many associates are credited over and over and over again with propelling human development. Throughout the late 18 and early 1900s, almost every major American city was burnt to the ground. What if we really are quite literally living atop the ashes of an advanced civilization that's been hidden from us for our entire lives? I'm about to give you a bunch of random situations, and you can tell me how many random coincidences the world is full of.
So this is Ari Degoe. He patented technology on free energy. He was headed to the airport to go meet some investors, but he never made it to his flight because he was found dead in his car. That's random. This is Stefan Marinov. He is the leader of the European free energy movement. In 1997, he had a major breakthrough, and as they were working on their prototype, he was found dead. What? Yeah, apparently he fell out of a window. This is Dr. John Mullen. He is a nuclear physicist that worked for one of the largest military contractors in the world. Apparently, he discovered something really big in the realm of energy, but unfortunately, before he could come out with this information, he died from arsenic poisoning. But don't worry, his girlfriend was the primary suspect. She was actually found dead in her apartment as well. They didn't go after any other suspects. Case closed. This right here is Dmitry Petronov. He invented a plasma battery that powered his 2-story house for 14 months. One day he went to go get bread from a bakery and was never seen again. Zachary Warfield was also working on a plasma battery. He actually met with Dmitry a couple of times where they would exchange notes. He mysteriously died in a boating accident in Washington, D.C. Eugene Malov was an expert physicist in cold fusion. He claimed to have a working prototype of a free energy device, but the day before he was going to go public, he was beaten to death. That's so random. Rory Johnson invented a cold fusion motor that generated over 500 horsepower. The Department of Energy took a restraining order against his technology so he could never publicize it, and you're never going to guess what happened to him. Everyone who knew him said he was super healthy, had no health issues, but he died mysteriously. Mark Tomian was awarded a patent for a zero-point energy system. After he developed his working prototype, he was found mysteriously dead, and the crazy thing is, his research is missing. What? Or you might recognize this one. This is Stan Thompson. He developed a car that ran off of water. After developing his working prototype, he went to go to lunch with 2 investors so that he could gain money to push this technology out there. He died during lunch. His last words were, "I've been poisoned." Nikola Tesla believed he could make free energy. And all of his research was funded by guess who? J.P. Morgan, when he claimed to have figured it out and he wanted additional capital so that he could expand his inventions. J.P. Morgan shut him down. I'm sure it has nothing to do with the fact that J.P. Morgan owned General Electric, he owned copper mines, he owned rubber mills. Anyways, the reason why the world has so much inequality, the reason why things are so expensive, it has nothing to do with the fact that we keep inventing technology that can help people, but we suppress it. Anyways. Ja, nu har vi ju gått hårt ut idag. Kan man nog säga. Men vi tror att man behöver undra över ganska mycket saker i vår värld. Och nu undrar vi över andra världskriget. Vad finns det att berätta om andra världskriget? Istället frågan så löst. Kungesväg. Påven. 8 mynt. Riddare i stav. S i svärd. Kung i mynt. Och 2 stavar. Oj, oj, oj. Det här var inte bara det. Nej då. Men kung i svärd, det är ju liksom sanningens och rättskipningens kort så. Auktoritet i sanning och rättskipning. Ja, och det är ju andra världskriget är påverkat av deep state. High state har fått gått hem en stund där. Man slöjde länge på det här. Oh ja, det gjorde man. Det uppfattas som, eller det har visat sig som, alltså han är ju lite reckless, vad säger man? Ja, vårdslös. Vårdslös militär. Ja, lite, han går på känsla så, och han backar inte. Nej. Och det var ju vidrigt. Ja. Det var vidrigt. Hur den var så var det vidrigt. Oh ja, absolut. Men det kommer att komma en ny version. Ja. Det är nya ord, nya texter och nya berättelser kommer att komma om hur det faktiskt var. Och den är nog kanske lite mer förankrad i någon form av verklighet. Ja, lite mer stabil. Ja.
Och den kommer att få oss att se ut på jorden på ett helt nytt sätt. Mycket troligt. Mycket troligt, ja. Kan vi tro att det är så? 9 stav och 5 i min. Och 9 stav. Det handlar ju om att stå där och känna sig bunden. Man ser över sina möjligheter kanske. Ja, mot ett närmar sig ett slut. Och det men att kommer man att känner sig lite skadad. Ja, kommer att vara lite tufft där en stund. Det kommer att vara, men det kanske är så att man inte ska söka den enkla lösningen utan man ska gå sin egen väg. Ja, man måste nog. The justice. Ja, vi kommer att få se helt nya versioner av vad som var andra världskriget. Det tror jag också. Jag tror det. Och då kanske rättvisan kommer att råda. Det kanske kommer att bli, eller kanske korten säger att det kommer att bli en text och ord och i handling nystart. Ja. Och rättvisa kommer att råda. En mer rättvis värld. Rättvis framtid. Nej, inte värld utan en version på vad som har... Ja. Ja, tänk att vi har varit lurade på så mycket, till och med det. Till och med det. Kanske inte var så. Jag tror verkligen att vi har varit det. Det är väldigt konstigt, det sitter ju så hårt. Den lögnen sitter hårdare än någon annan. Ja, men det är väl så att det är så många som tjänar. Om det är en lögn. Ja, fast det tycker jag det känns som. Det är det vi har gjort läggning på här. Ja, vi ska se på precis tvärsom. Japp, det är dags att vakna upp och se på ett annat sätt. Wow. Vi har inga mer pennor. De är slut. De är tvärslut. Och jag tror att jag har skickat fel till 2 stycken personer också. Så jag är tacksam för om ni mejlar mig när kuvertet kommer och ni inser att det är fel. Så jag ska rätta det. Det är härliga tider. Och man vill ju inte gå runt och säga att Hitler var nog fan en trevlig kille. Det vill man ju inte. Det sitter så djupt så det är inte sant. Men vi får se. Ja, vi får se. Vi vet inte. Men korten tipsar om att det nog faktiskt inte alls var som det är sagt. Nej. Den propagandan sitter väldigt djupt. Vi måste försöka släppa all typ av propaganda. Ja, vi måste. Oavsett vad det handlar om. Glöm det, se på ett nytt sätt. Värdera allting. Inte bara Sverige. Nej. Du, nu ska vi packa ihop och göra film. Vi ska texta via AI och vi ska Google-översätta till engelska. Sen ska jag sätta mig och titta på Isabella. Hon hade gjort en läggning idag. En quick draw on Trump. Ja, det ska vi se. Den tror jag blir bra. Hörrni, ha en riktigt god helg. Ja, tack så mycket. Tack. Hej, hej. Hej, hej.